Som Europaparlamentariker så kommer ju du få rösta i en lång rad olika frågor. Och vi tänkte nu att vi ska testa några kortfrågor på dig som du bara får svara ja och nej på. Mm. På tid dessutom. Oj, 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 oj. Mm. Då kör vi. Ja. Ja. Idag tjänar en Europaparlamentariker 72 000 kronor i månaden. Borde lönerna sänkas? Ja. Ska Sverige få exportera snus till övriga EU-länder? Nej. Bör det införas en EU-skatt på koldioxid? Som ska tillfalla medlemsländerna. Ska Sverige själv få bestämma om vår vargjakt? Ja. Ska utländska företag som verkar i Sverige tvingas teckna kollektivavtal? Ja, man ska kunna kräva fackliga rättigheter respekteras i Sverige. Mm. Borde Ukraina få bli EU-medlem? Det ska Ukraina bestämma. De har inte sökt medlemskap ännu, men naturligtvis om de vill. Ja. Bör EU införa sanktioner mot Rumänien för att få dem att ta bättre hand om sin romska befolkning? Nej, jag tror på morot, inte piska. Mm. Ska EUs militära snabbinsatsstyrkor avskaffas? Ja. Var det rätt att EU fick Nobels fredspris? Nej. Bör man införa en gemensam abortlagstiftning på EU-nivå? Nej. Nej. Så tiden är ute, men jag tänkte bara fråga, så Malta ska få ha kvar sitt totalförbud mot abort då? Nej, men det bästa stödet till kvinnorörelsen och kvinnorna på Malta är att vi jobbar i solidaritet med dem för att ändra sin nationella lagstiftning. Och det gör vi dessutom. Mm. Redan. Mycket applåder för det här. Det var ganska tydliga svar. Du har ju sagt, som du sa nyss också, att du vill driva det feministiska arbetet i EU. Om vi tar en konkret fråga då. Förra året så röstade Europaparlamentet ja till kvotering av kvinnor till företagsstyrelser. Mm. Och om vi tittar hur man röstade då. Socialdemokraterna och Miljöpartiet röstade ja till kvotering. De borgerliga partierna tillsammans med Piratpartiet röstade nej till kvotering. Och där hittar vi också Vänsterpartiet. Varför då? Ja, det viktigaste att säga är att vi är naturligtvis för kvotering på nationell nivå. Det är något som vi har drivit ganska länge, men tyvärr så säger Alliansens partier nej till det. Vad som är viktigt är att man får säga att på EU-nivå när den här frågan drivs så blir det nästan som ett skämt att kommissionär Reding ska ta upp den här frågan när hon inte har drivit någon annan jämställdhetsfråga under hela sin mandatperiod. Och då vill inte vi just legitimera att det här skulle vara den stora jämställdhetsreformen i Europa. Vi behöver satsningar som kan garantera kvinnor trygga jobb, som kan garantera barnomsorg, äldreomsorg, som ställer sig upp för kvinnors rätt till abort, till preventivmedel. Det är de viktiga. Men om vi håller oss ändå till den här frågan så blir det ju då möjligen något märkligt. Det här har varit en mycket het fråga i Sverige. Som du sa, ni har drivit att det ska lagstiftas om det i den svenska riksdagen. Varför tog ni inte chansen att trycka på när Europaparlamentet skulle rösta om det? Därför att det här med överstatligheten på EU-nivå. Ibland så kan det vara lockande att säga och bara trycka på ja-knappen. Att ja, nej, men här vi tar lite mer EU-politik på det här området igen. Vi tror inte att det blir så bra. Det är viktigt att ha personer som sitter där nere och tänker efter. Ja, kunde det bli ännu bättre lagstiftning? Men vad skulle inte ha blivit bra i det här fallet? Det här är ju en fråga där ni vill att det ska bli så här. Ni vill ju ha kvotering. Ja, fast å andra sidan, lägger man över då den beslutsfattande makten på EU-nivå, då kan vi också se väldigt många andra områden som skulle kunna slinka med. Jag tror att kommissionären i det här fallet försökte öppna dörren för en glidning på andra områden också. Skulle inte vi välkomna. Då måste jag ändå fråga, för att du har ju sagt att du vill driva både det EU-kritiska arbetet och det feministiska arbetet i parlamentet. Mm. Vad väger då tyngst för dig? Ja, det är helt möjligt att jobba med bägge två. Det är så att Europaparlamentet... Men om du måste välja, för det måste ni ju göra här när det gäller kvoteringen till exempel. Jag tror att man måste göra massor med val, eller jag vet att man måste göra massor med val som Europaparlamentariker. Och ibland, och det kan vara knepiga val ibland alltså. Men jag är beredd att prata med väljarna om dem. Vad som är viktigt nu tycker jag är att man ska driva de feministiska frågorna. Då måste man ta tag i välfärdsfrågorna. Vi ser i Europa idag att man fullständigt slår undan benen för jämställdhetsarbetet. Man har rustat ner barnomsorg, äldreomsorg, skola, privatiserat och avreglerat. Om man ändå... om vi inte får stopp på det, då kan vi inte driva jämställdhetsfrågor. Nej, men om man ändå ska försöka förstå dig här. Den som då tycker att man i alla lägen ska driva på jämställdhetsfrågor i EU, den ska inte rösta på dig då? Jo, för att ibland så är det att värna kvinnors rättigheter, att hålla fast vid en modell som funkar bättre snarare än att sänka nivåerna. Det är också viktigt att säga. Ibland måste man tillåta medlemsländer att gå före på jämställdhetsområdet, så som vi faktiskt har gjort i många fall. Men man måste också driva det aktivt i Europaparlamentet. Men är det bättre för de feministiska frågorna och jämställdhetsarbetet att säga nej till kvotering alltså?
Jag tror att vi har större chans, och vi kommer få se det senare, tror jag, att vi kommer ha mycket större chans att få igenom ett sånt här kvoteringsförslag på nationell nivå i kanske 4-5 länder. Och då kommer vi kunna få se en riktigt bra lagstiftning på EU-nivå. Vad är det då för... Det blir nämligen aldrig bättre lagstiftning på EU-nivå än vad man lyckas med på nationell nivå. Jag tror att det är en liten feluppfattning. Bara vi skjutsar upp det till EU-nivå så blir det bra beslut. Jag tror inte att det funkar riktigt så. Finns det inga bra exempel på nationell nivå? Men nu vill du in i EU-parlamentet. Mm. Vad är det då för feministiska frågor du vill driva där? Jag vill driva, rent konkret, så tycker jag att vi måste ha en EU-strategi mot våld mot kvinnor. Och sen så vill jag också driva frågan. Jag vet inte, jag var med en väldigt obehaglig upplevelse i Europaparlamentet där högern röstade ner en rapport som handlar om kvinnors rätt till abort. Och inte nog med att den röstades ner, de ställde sig upp och jublade i bänkarna, alla gubbarna där till höger. Och det utrymmet måste vi ta tillbaks. Vi måste säga att nej, kvinnors rättigheter, de tillhör kvinnor och vi ska välja både preventivmedel, abort och kring, frågor kring våra sexualitet. Men vill du ha lagstiftning på de här områdena? Nej, men mycket, mycket utav arbetet i Europaparlamentet handlar om opinionsbildande och pådrivande verksamhet. Och där är vi faktiskt i Vänsterpartiet ett av de mest framgångsrika partierna. Mm. Vi har ju fått frågor från tittare på Twitter som undrar just det. Vad du kan göra för nytta i parlamentet när det gäller feministiska frågor? Ja, dels har vi ju visat då genom det arbete som har bedrivits. Vi har ju prioriterat de här frågorna ända sedan 1995 när vi började. Vi har drivit frågan om våld mot kvinnor och vi har drivit frågan om den svenska sexköpslagen, alltså som kriminaliserar köp av sexuella tjänster. Och vi har fått gehör. Men det är ett långsiktigt arbete. Det är ett väldigt stort parlament, långsiktigt arbete. Men jag tror också att det är viktigt att säga att den kampen som man för på EU-nivå, den måste alltid vara kopplat till det som händer på nationell nivå också. Okej.